vi måste göra det viktigaste. Gäddklappningen. Gädd! Nu tar vi dem. Ja. Det viktigaste det är att pumpa upp liksom energin ordentligt så man går ut och tar dem. Bara gör dem någon gång bara. Yes! Nu ska det bli fisk. Det är så skönt när man får lätta ankar på böljorna det blå. Och McPiken simmar rättvist och ger oss fåmen bra. Vi får stora gäddor på kroken och det är precis de vi vill ha. Så nu tar vi ut mot havet och fångar en par stycken idag. Det är nog väldigt speciellt där när man går upp tidigt på morgonen, käkar frukost med lite sköna människor, pratar lite fiske där inför morgonkaffet och på väg ner till rampen. Ska vi säga det närmsta man kan komma är nog julaftonsmorgon som en 8-åring. Idag verkligen luktar det och känns stor gädda. Vi ska ut och bara raida runt med de nya McPikesen från Abu Garcia. Nu är det storgummifiske, stora ytor. Det är ingen idé att hålla på och larva med små grejer. 8,6 fotspö, kastar 260 gram. Revo Toro Beast 60 storlek, rymmer mycket lina. Och sen så kör jag 0,35 flät. Det här är tunga beten som ska kastas långt. Det blåser, det är stökigt och det är stora gäddor som tar de här betena mellan sina käftar. Och då gäller det att kunna driva in krokarna. Så är allt sånt här fiske använder rejäla doningar. Man kan inte alltid förvänta sig när man börjar fiska att fisket är på topp och att liksom gäddorna bara ska kastas över grejerna. McPike. Jag ska prata lite om de här nya små skönheterna som jag och Tobbe är ute och fiskar med idag. McPike har ju funnits väldigt länge och det var det första gummibetet jag gjorde till Abu Garcia i samarbete med dem. Den första varianten var helt fantastisk men det var dags för att göra lite förnyelse av den, så vi gjorde de här. Det finns i 3 olika storlekar. Vi har den stora på 25 cm, mellanstorleken på 21 cm och den lilla varianten på 17 cm. Formen är lite mer rundad och har lite mer realistiska features som exempelvis dubbla fenor, en fenstråle där bak, en lite överdimensionerad paddel och ett baksegel. Och framförallt så har den en konad nos, vilket ger en väldigt bra passform på dina jiggskallar eller
om du fiskar med en kärlskruv så ger den ganska mycket tryck i vattnet och lite mer vibrationer. Det tillsammans med den här överdimensionerade padden gör att betet i sig är väldigt lättdrivet och ger mycket vibrationer i vattnet. Den andra coola grejen som jag är väldigt stolt över, det är det här nya systemet. Smashdisc-systemet. Det är längst bak på varje bete i padden så sitter en liten ficka där man kan byta ut en lite hårdare disk i ABS som finns i silver, fluo-orange, fluo-gult och guld. Som exempelvis här har vi en original Commodore, den här färgen med en silverdisk. Och då om man vill ha en röd huggpunkt, då tar man bara ut den här. Sådär. Och så stoppar vi den här orange-röda lilla disken här bak. Och så har vi en liten röd huggpunkt. Den kommer där. Supersmart. De här kommer ge er väldigt trevliga minnen tror jag framöver. För de levererar väldigt, väldigt bra. Eller vad säger du Tobbe? Det här kommer ge fina minnen. Tjoho! McPike is back! Jag är väldigt svag när det är klart vatten och solsken för lite mörkare med guld i. Det här är mellanvarianten på McPike. Och mellanvarianten, jag har ju prövat alla varianter, den tycker jag är väldigt bra för den fiskar bra med tung skalle. Och nu är det 5-6 meter djupt, jag vill ner på botten. Jag vill få det här betet att liksom vagga av med minsta möjliga hemtagning. Jag tror att det gäller att hålla betet typ en halv meter ovanför botten. Och få de här gäddorna som har kommit från utsjön att bara känna att jag tar den där. Och nu gäller det ligga här, köra sakta och som sagt hålla botten. Och då tror jag att mellan McPike, det är den jag börjar med. Ett hugg på den så får vi se vad vi gör sen. Men jag tror att det är ett riktigt bra mellanmjölksdrag mellan McPike. Man får aggressiv fisk, man får försiktig fisk, stor fisk, liten fisk. Perfekt val att börja med. Så det mellan McPike. Det är gäddfiskets mellanmjölk. Man får alltid något på den här. Så det var bara på mellan McPike. Och så kasta och kasta och kasta och kasta. En liten McPike är det här, Claes. McPike! Wow! Linje! Grymt! Bra jobbat Tobbe! Otroligt fin liten gädda. De är så himla fina i teckningen. De blir väldigt speciella när det är det här klara, lite djupare vattnet. Så att så här ser de ut. Man ser att den är tjock om magen. Så vilket hugg. Den verkligen var sugen. Sehr härligt, säger de i Tyskland när de har fått en fin gädda. Och det var som jag sa i början på klippet. Sportfiskets mellanmjölk, McPike, mellanstorleken, den fungerar alltid. Det är ett bra bete när man inte riktigt vet vad de vill ha. Och just solsken, lite klarare vatten, då är typ sån här guldfärg. Det slår aldrig fel. Den är inte liksom för lysande, den är inte för subtil heller. Den är bara väldigt lagom. I mitt fiske så använder jag väldigt mycket de klassiska rundgavlade ambassadörrullarna. Det är... Jag skulle vilja slå ett slag för dem, för jag upplever som att den här produkten behöver kärlek. En gedigen fiskerulle som klarar mycket stryk, kastar bra, några droppar olja så går den i en evighet. Och den är optimal till den typen av gäddfiske som jag bedriver. Det finns i massor med olika storlekar och så vidare. Och
Som exempelvis här då på det här kittet jag har. Jag har ett spö i motorrollserien som jag och ABGC har gjort tillsammans som är 8,10 fot. En 5000 storlek, rundgavlad HD bistrulle. 0,35 fletlina. Och 20 gram skalle och en MacPike 21 centimeter. Den här rullen, den kastar otroligt långt, säkert, har perfekt utväxling för liksom den här lite mer sakta fisket och en fantastisk broms. Ta en titt på de rundgavlade klassiska ambassadörrullarna. Man känner verkligen att det liksom finns en gedigen en själ i dem. De är liksom gjorda i Svängsta. Och Svängsta behöver ett support. För vem vet, om vi inte supportar det så finns det kanske inte mer. Kärlek till Svängsta, ABGC. Fiska på fastande mage, det är inget för oss. Utan det är däremot vattenkokt biff. Vi kör en liten Szechuan-klassiker idag här. Det här ska ni ta fasta på, vänner. Nu ska Claes visa hur man gör en riktig traditionell kinesisk kötträtt fast på båten. Ja, så får det bli. Faktiskt jäkligt hungrig på det. Jag med. Det här ska bli väldigt gott. Men det känns ju som vi har riktigt bra förutsättningar idag. Det kommer smälla. Jag är 100% på att gäddorna står här på den här stenskravlet liksom. Ja, eller... Vi kör Vänervatten. Det är lite så man måste ha någonting i sig om man ska få riktigt mycket tur. Så tar man Vänervatten när man fiskar på Vänern, då tror jag att man hamnar lite mer i harmoni och får förståelse för sjön. Det är som man sitter ihop med sjön om man lagar på Vänervatten och sen fiskar i Vänern. Det här ser nice ut. Det här är så här riktigt. Oj, oj, oj. Så, här har vi vattenkokt biff på sjön. Så, lite grönt där också. Det här ser riktigt fint ut. Nu ska vi äta. Nästa klipp då ser ni oss stå och drilla feta gäddor. Jag säger bara Militona walleye. When you gonna get the big ones? Oj, oj, oj. Oh, jag kommer inte åt bromsen. Jag skulle vilja säga det att jag tror att jag är, även om Claes är MacPikes skapare, då är jag MacPikes största fan. Tycker MacPike är ett otroligt bra drag. Största gäddan jag fått på gamla MacPike var 13,9. Och det ska jag slå. Det vill jag lova. Oh, fuck. Oj! Drog du den där eller? Jag har inte gjort någonting! Jag vet inte vad som hände. Coolt alltså. Jävla fin fisk. Militona walleye ute på djupvattnet. Där lurkar de här fiskarna alltså. Magiskt alltså. Bra jobbat. Ja, men ofta när jag fiskar, jag spenderar en halv dag. Jag kanske nästan inte får något. Men sen när jag liksom börjar homa in på fisken, börjar förstå. Okej, det är det här som gäller. Då kan det gå väldigt snabbt att landa mycket fisk. Och jag tycker det är lite så man ska se på fisk. Att man ska inte se på fisken som att ja, men man kastar liksom inte första dartpilen mitt i måltavlan. Utan man måste känna in vart pilarna ska sitta. Och så kastar man bättre och bättre och bättre. Och precis så är det med fiske. Varje kast lär man sig något. Och det är nu vi skördar frukterna. Och nu är vi på fiskarna, Claes. Men det gäller att hitta den där lilla guldfärgen. The golden nugget. Jag fiskar fortfarande med den här lilla mellanmjölksleken. Och en Fin jävla. vaxfilm där. Vad det tror. Ja, kul. Nice! Stekhet då, vad roligt. Alltså, Shit, vad kul. vi får dem sakta men säkert de här gäddorna.
direkt när jag såg den här färgkartan, då tänkte jag det här tror jag kommer vara den bästa färgen. Det sa du i morse. Ja, men alltså jag kände på mig att alltså vi har ju i princip alla färger på båten av det här betet. Men det är ändå alltid så att har man tillgång till väldigt många färger, då känner man att det ofta är en färg som talar till en. Och det tycker jag att man ska ta tillvara på. Och jag kände att den här lite guldiga, riktigt liten tjockis. Kul. Vänta, den vill... Jag skulle vilja prata lite om det här med jiggskalle. Och det finns några sådana riktiga mellanmjölkskallar. Jag kör ju det här mellanmjölksbetet, mellanstorleken. Det fungerar bra att fiska snabbt, långsamt på drift. Det är ganska litet, en försiktig gädda kan tänkas ta det. Det är samtidigt så stort, det syns på lite längre håll, det är värt för gäddan att stiga och ta det. När det kommer till jiggskallarna, nu när jag verkligen måste leta upp gäddorna, då vill jag ha lite power. Och jag vill kunna kasta lite långt, 20 gram tycker jag är ganska bra allround. Kan jag fiska liksom egentligen 2,5-10 meter. Samtidigt som jag måste inte peta hem betet utan att det går upp ytan. Jag behöver inte heller stressa hem betet för att inte fastna i botten. Så det tycker jag verkligen är en av de vikterna som är viktigast att ha i lådan. Alltså 20 gram, för det är riktigt allround. Men sen om vi kommer på fisken kommer jag förmodligen ta en lättare skalle, gå lite långsammare. Nej, men precis som Tobbe var inne på där. Jag tror i mångt och mycket den här typen av fiske vi bedriver nu, precis som man säger, stora beten, stora fiskar, hårda djup, vindar, alla de förutsättningarna gör att det behövs lite mera kraft i utrustningen. Och en av de grejer man ska tänka på, speciellt när vi fiskar i hård vind, vi har ju oftast lite grövre linor då för att liksom klara av det här slitaget som det ger att hålla på med tyngdbeten. Det är att kanske använda mera traditionella jiggskallar. Idag i det moderna fisket så är det väldigt många som använder snap-on weights och sånt. Det är bra till mångt och mycket, men när man fokuserar på att fiska på djup mellan 4-10 meter, du får en bättre presentation, du får en stabilare gång på betet och framförallt så pressar betet mera vatten och ger mer ansträngning när du har en fast skalle. Så tänk på det, att ha lite riktiga jiggskallar i era betesarsenal. Det kommer ge er mera fisk och bättre kontroll i ert fiske. Jag har verkligen fått in mojon här. Det gäller liksom bara att ligga och grinda den här med lite sådana wallline. Fram och tillbaks. Fram och tillbaks. Jag kan ta en själv. Den var inte så stor, men... Det var hög fisk. Ja, nej, jag kan ta en liten kassla. Är det så? Då tar jag grinda på. Ja, gör det. Det är hett där, alltså. Kolla på den. Superfin gädda. Ja, superfin gädda. Ni ser här min lilla ryggtackling med den här rasselkammaren. Det är fina grejer. Ta upp han, kroken lossna. Det var ett bra hugg. Det är välmående fisk. Grymt, va? Ja, jag kan rassla för mycket. Det kan vara det som är knycket. Men jag tror mestadels är att Tobbe, han har verkligen knycket. Han har liksom hittat tempot för dagen. Jag tror också det. Ja, Det handlar om det. ja, så är det. Det handlar om kort i kortleken. Jag kan berätta, en gång när vi körde 24 timmars gäddan, jag, Rille och Snoken, så var vi på ett ställe där det var helt glödet. Den enda som fick fisk var Rille. Ja. Och han hade en rulle som var lite mer lågutvecklad än våra rullar. Sen ramlade han i båten, så gick veven av på den där rullen. Så hade han ingen av han. Sen slutade det nappa för Rille. Det är så sjukt. Så att, och då tog vi över. Men jag vet inte. Ibland är det de där små marginalerna som är grejer liksom. Det är konstigt. Fin gädda, Klas. Yeah! Nice! Precis när vi skulle åka, jag gasade på, Klas kasta. I liksom, betet måste ha dragit som en ring runt gäddan liksom. Superfin gädda, Klas. Fan vad den satt inne den där. Alltså kolla vilken kanonkula! Ja, jag ser. Mycket rom. Så. Galet fin firre, Klas.
verkligen. Alltså vilket fläskmonster. Verkligen. Vilken Men- padda, kolla på den. Men du dammade på stor med crabber. Ja, på den här Alltså, kölden. stora siken. Ja. Wow. Fantastiskt. Alltså nu börjar det nappa. Nu har vi hittat dem. Ja, vi krigar Alltså, på. Alltså. Man ska ligga lite djupare än vad vi gjorde i Nu var vi början. på 10 meter. Men du vet, det bästa av allt är att jag är fortfarande mätt. Jag känner det. Det är det som är mojon liksom. Det ligger och värmer in i magen. Vilket Alltså- jäkla hugg alltså. Gäddhugg. Alltså det är så galet Den skönt. här tog den verkligen. Like no tomorrow. Man kan ju verkligen säga att de här bjöd på lite match de sista timmarna här. Jag har haft det tufft idag alltså. Men ge aldrig upp. Man vet aldrig. Varje kast räknas. Det är floskler, men det är sanningen alltså. Det är dumt. Alltså, Det är det som skiljer agnarna från vetet. Så är det. Ge aldrig upp. Ja, nu är det på. Det är fina fiskar du får. ja, Jag har ju 2 över metern nu. galet Bara fina. på några timmar här. Ja. Grymt. Allt handlar om bete och plats. Så är det definitivt. Jag menar, vi har ju det bästa man kan ha nästan. Det har vi. Det är McPike. Ja, men till det här fisket, alltså ett stort gummibete. Och så tror jag att det är otroligt viktigt med gången. Det ska inte vara för ettrigt. Kanske inte heller för nätt. Utan ja, men man får den här sköna rullet liksom. Ja, lunket liksom. Ja, men kolla på den här. Storfisklunk. Det är så jäkla mumsigt liksom. Men det är nästan som man vill dyka i och tugga på den där. Ja, jag vet. Ja, men ska vi avsluta på den där toppen vi hittade där då? Kanske det. Jäkla Det på. Det börjar bli regnigt och blött. Men likt en krokus spirar ur jorden på våren var också gäddfisket idag. Poetiskt och Man, fint. man trodde ju inte att det skulle komma. Nej, det var ju sista kvarten öka takten liksom. Åtvidaberg. Jävlar. Men allt kan hända i fiske. Det handlar om att bara inte ge upp. Nöta. Och så till slut. Gäddorna fanns där men de var inte aktiva till en början. Men Nej, men vi såg ju det. Men flera av dem hade ju iglar och vi fiskade ju på 8-10 meter. Liksom. De låg ju bara tryck på botten där. jäklar vad de tog när de tog. Ja, så... Grymt jobbat Ja, gubben. detsamma igen. That's reference nature. Fantastiskt. Ja, vi kliver på dem men det är kanske lite bättre förhållanden nästa gång. Men hur som helst, vi fick ju några riktigt fina gäddor. Och tack alla ni som har tittat. Och när ni ger ut nu i vår. Jag vet ni vad ni ska ha på tafsen.